Hallå på er ute. Se, jag jobbar inte bara när det är soligt och varmt. Det är även snöigt och kallt när vi jobbar. Står här och väntar på mitt tåg som ska ta mig upp till Hallsberg. Och där blir det en 5-6 timmar vila innan jag ska byta av ett annat tåg och åka hem. Så det är ganska ingen arbetsam tur när jag avbyter här och avbyter där. Inga utgångståg eller så. Där jag står här och väntar in tåget som ska komma bortifrån söder här borta någonstans. Så småningom. Det är en 45 minuter sent ungefär. Så ska jag ta och fara upp mot Hallsberg sen. Då tar jag plats. Här är C4. Titta, vi har till och med fått. Titta när jag fått köra. RC4 1166 som ska ta mig upp till Hallsberg. Så det är väl lika bra fara.
fjället precis framför. Ska fram ytterligare 200 meter till rådbytet står och väntar. Sen ska jag se om jag kan få tag på lite mat. Så blir det lite rast och vila. Jag har intagit mitt rum här i Hallsberg. Och idag är även dagen då NASCAR-säsongen börjar med Daytona 500. Och jag har rast nu i 5-6 timmar, så det är precis perfekt att jag hinner att sitta och titta på det här. Lite kaffe, lite godis. Life is good. Ja, då är det slut på rasten. Klockan är strax 03.00. Och tåget jag ska ha börjar närma sig. Uppifrån Borlänge. Jag ska köra det här från Hallsberg ner till Nässjö och sen ska det vidare ända ner till Trelleborg. Men det ska alldeles strax få på ingång.
lämnat över kollega. Det här är ett av de tyngre tågen vi kör här i stationerade Nässjö. Det går alltid med två lok och idag var det 2969 ton. Nästan 3000 ton. Men det gick bra. Lite kyligt var det här nu när jag klev av bara. 18 minus tror jag. Kallt och krispigt är det. Tack för att ni tittade. Så ses vi en annan gång. Ha det bra.